Log du dig? De äter inte sånt, de äter bara mjölk. Åh, la kul.
Då får du springa långt. Då får du springa långt. Han har jävla god. Nej, det smallar. Jag ska gå bakom den här. Knyt nu då, Göran. Du då, Flora, för jag har masonit här, jag har frigolitbitar att äta på. Jag kan ta en sån. Vill den där få? Ja, jag får ge så. Ja. Mattias, sjung igen. Skratta lite. Nej! Det ser allvarligt ut. Vad är det hund då? Snus? Mycket mer. Ja. Vad är det här för fan? Gick ni ner nu då? Kom på andra sidan. Jag ser mamma igen. Nu får du gå och torka här, att den trasar. Men klockan var 10:30. Åt vi sill och potatis. Matchesill och potatis. Rödlök och... Rödlök och purjolök. Hej då. Filma lite. Vad fint, filma henne. Vad är det här? Oj! En orm. Som finns i djungeln. Han var så kantig. Martin, där. Nu kommer de att bli sega hundar.